Hej allesammans och välkommen till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Nordic Feels adventskalender som de har kört den här necessärvarianten i år. Och i den här då, jag har faktiskt inte ens öppnat den här inför den här videon. Så är det som små silkespåsar som vi givetvis ska öppna. Jag har fått den här kalendern lite tidigt ifrån Nordic Feel. Den börjar säljas alldeles snart. När den börjar säljas så kommer jag lämna en reklamlänk här nedan, för jag kommer också uppdatera er på min Instagram story. Om ni är sugna på att köpa den, glöm inte bort att ni jättegärna får stötta mig och min galenskap genom att använda reklamlänken när ni ändå handlar. Det är dyrt att öppna 100 adventskalendrar, så jag är jättetacksam för alla er som hjälper till med reklamlänkar och företag som fina Nordic Feel som skickar kalendrarna till mig gratis. Nu tycker jag att vi öppnar kalendern. Den kommer alltså som en liten necessär och ni kommer antagligen inte se så jättemycket i den här. Men det är helt enkelt en pung med massa pungar i. Nej men det är, nu ska vi se här. Jag vet inte, min hade fått en smäll i Instabox som de skickade med. Så att jag ska se här ifall jag kan få upp den här. Alltså det var inte, jag tror inte att det är Nordic Feels fel. Det kan ju inte jag svara på i och för sig, den kan ju ha varit så innan, men jag tror inte det. Så, det var bara för att hela kartongen hade fått sig en liten smäll. Så här ser det alltså ut på insidan. Och vi ska se om jag kan lyckas hitta dem. De ligger väl i helt ok ordning. Nej, jag hittade nummer ett direkt. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Som sagt, det betyder jättemycket för mig. Alla kommentarer, tummar upp etc. Prenumerationen givetvis. Nu är det lucka nummer ett i Nordic Feel adventskalender 2021. Den här har jag i mitt badrumsskåp as we speak, och den är snart slut. Ska definitivt använda upp den här med. Det här är från Medicate, deras micellar mousse, purifying och nourishing rinse off cleanser. Och lång historia kort, i juni eller maj så var jag på en ansiktsbehandling där de råkade använda Medicates produkter. Och efter det så har jag använt stora delar utav sommaren deras produkter, och jag älskar, det här är en av de bästa grejerna som jag testat ifrån Medicate. Och det är som ett mousse, men konsistensen är liksom, den blir lite flötig på huden nästan. Alltså många micellärmoussar, eller moussar överlag menar jag, de försvinner så fort du lägger dem på huden, och det gör inte den här. Älskar i alla fall, skitkul att vi börjar med en bra 40 ml. Den är jättebra, verkligen. Fem, vi ska se vad vi har då. Det här kommer ju två. Åh, det är någonting större i lucka nummer två. Alltså jag älskar Nordic Feels adventskalender, var jättebra förra året. Den kom ganska sent, och i år är den ändå på första halvan utav säsongen. Så det är kul tycker jag att ni kommer ha chansen att kunna köpa de här bra innan ni liksom redan har köpt era kalendrar. Lucka nummer två. Åh, otippat, eller kanske inte, men för mig, jag hade nog inte förväntat mig det. Det här är från Biotherm, och det här är deras Blue Therapy, och det är en full size. Så det är alltså en dagkräm som är anti-aging och passar alla hudtyper. Jag har inte, vet inte, jag har ju testat några Biotherm-kalendrar tidigare, och jag har testat lite grejer från Biotherm. Inte jättemycket dock, och det jag har testat har inte fallit mig supermycket i smaken. Men den här, ni ser den på fram och baksidan där, har jag inte testat. Så kanske ska jag lägga den i Maggisen högen. Cause it looks really cool. Alltså jag tycker jättemycket om den. Kul med den full size också i andra luckan. Det börjar bra. Jag hittar lucka nummer tre direkt. Men kul. En som jag älskar och en full size på lucka två. Det börjar ju bra i alla fall. I lucka nummer tre så har vi en till full size, och det är ifrån märket X-Lash. Deras Carbon Black Eyeliner Longwear Eyeliner. Och om jag sträcker mig här någonstans, den ser ut så här. Och om jag sträcker mig här, I have one, I love this. Jag tycker den är jättebra. Jag ska stänga den här som är oöppnad. Men jag har den här, jag tycker att den är väldigt väldigt svart. Det går att göra väldigt tunna linjer. Jag ska se om jag klarar av det så här. Det går att göra väldigt tunna linjer och väldigt effektiva linjer. Den är semi-matt, den sitter bra. I like it, det här är en riktigt härlig eyeliner, och inte jättedyr heller. Så jag gillar den, jättekul att den finns med. Jag har faktiskt köpt den där eyelinern själv. Men jag fick också i kalendrarna, eller jag har köpt många kalendrarna förra året, så jag tekniskt sett hade jag väl köpt de andra själv också. Men jag började att testa den efter kalendrarna förra året, och sen har jag liksom tyckt om den så mycket att jag har köpt den för egen maskin en gång till liksom. So that one is really good. Här har vi lucka nummer fyra. De ligger i ordning här i alla fall, så jag kan hitta dem relativt rätt. Här är någonting lite större också. Nämen, ifrån Clarins.
Clarins, Clarens. Jag kan aldrig lära mig. Jag ska be Robin som är vad heter det, utbildade på Skanko, berätta för mig exakt hur man säger det när vi ses snart. Det här är i alla fall Moisture Rich Body Lotion med cheasmör för kroppen. Och jag är ganska säker på att den här 100 ml är en full size. Det tycker jag är jättekul. Det här börjar riktigt bra. Tre full sizer, en tidigare favorit. Jag har haft den här förut, jag har pratat om den innan. Luktar gott, väldigt milt och den är ganska rik. Mycket cheasmör, mycket flötiga grejer i på bästa möjliga sätt. Så det börjar ju bra. Där är fyra. Fan. Nej men gud, vad öppnade jag då? Fyra. Hmm. Oj då. Antingen så har det blivit någonting fel. Nu ska vi se här. Åtta. Antingen så har det blivit någonting fel eller så sitter det bara fel lapp. Det är två stycken fyror i alla fall. Jag ska lägga dem på sen åt sidan. Så vi sen kan se att vi inte saknar någonting. Men det här är också lucka nummer 4. Det skulle tekniskt sett kunna vara lucka nummer 14. Gud, jag måste nästan dubbelkolla. Nej, 4 och 4. Spännande. Åh! Oh, de här fick vi förra året också i en kalender. Jag undrar vilken kalender. Det här är två stycken sheetmask från Be Here Now. De gillade jag jättemycket. Relax och let go och inhale, exhale. Om inte jag missminner mig så var en glow. Jag tror att det här är glow och det här är återfuktande. Relax and go, moisture boosting, ja. Och glow returning. Skitkul, och bra också tycker jag att de lägger två stycken sheetmask i en lucka. Det känns lite lyxigare. Jag blev lite konfunderad nu över fem. Men, eller fyrorna. Om det är två stycken. Jag kommer till det, jag kommer, det löser sig Margareta. Men det är okej. Lucka nummer 5 går vi in i. Det här är också något tungt. Åh, ja. Det här är Lux Oilen. Jag har pratat om det förut, jag pratar om det varje år. Det här är en sån här produkt som kommer i tid och otid hela tiden liksom. Jag älskar den här. Det är en av mina absoluta favoritoljor. Jag använder inte jättemycket oljor. Mer nu när vintern kommer. För att inte återfukta utan mjukgöra mitt hår lite. Men tidigare har jag använt olja otroligt mycket. Det är lite brott på vad jag har haft för style på håret liksom. Men jag älskar den här. Jag vet inte om de har ändrat namn. För det här har ju varit Vellas Lux Oil. Eller är det Vella? Gud, nu blir jag osäker bara för det. Men den heter System Professional nu. Jag måste typ ta reda på det. Men det har väl varit Vella eller? Jag vet bara Lux Oil i alla fall. Vi fick också i en annan kalender den här hårmasken i den här serien som jag blev very excited about. Så vi får se. Jag är fortfarande jättestressad. Där är 7. Jag är fortfarande jättestressad över det där faktum att det var 2 fyror. Nu ska vi se här. 14. Ja, då var det inte fel på 14 i alla fall. 6 eller 9, jag tror 9. 17, gud. Det här var inte alls lätt hörni. 18. 11. Vad var du då? 8, vad sa jag att jag var på? Då har jag redan hunnit glömma bort 6 va? Ja, vi har öppnat 5, här är 7 och 8. 12 ska vi också ha snart. 15. Det går bra nu hörni. 20. Gud vad kul det är att känna på alla påsar. En del saker gissar jag direkt i huvudet vad det är för någonting. Ska icke fuske. 16. 9. 14. Det måste ju ha varit det här som är felet. Att 16. Det känns inte som att jag kommer hitta en nummer 6. Så det måste ju ha varit det tar jag som det. Att en av de här påsarna som var båda fyror, tror jag ska vara nummer 6. Då tar jag nummer 7 och så får vi se ifall jag hittar nummer 6 på vägen, men jag är ganska säker på att det är så det borde vara då. Hoppas att det bara är fel på min dag. Nämen! I nästa så har vi fått en parfym och det är en riktig gammal favorit hos mig. Det här är Alyssa Ashley, deras vanilla. Älskar man vaniljdofter som jag gör, det är ju min absoluta favorit toppnot eller någon typ av not i parfym, så är det ju vanilj. Och det här är Alyssa Ashleys vanilla. Och det här är nog, jag vet, alltså det är inte en jättestor parfym, 15 ml, men det kan nog vara en full size. Jag tror kanske att de säljer så här också. Which is nice. Och där går vi vidare till, det här har börjat riktigt bra hörni. Löjligt bra faktiskt. Jag har något mer här. Oh, we got a lip gloss. Ifrån Isadora så har vi fått en moisturizing lip color. Och vi har fått en Red Divine Glossy Lip Treat i full storlek.
Det är inte snålt med fullstorlekar i den här kalendern alltså. Nu vet inte jag exakt vad den här kommer kosta. Det kommer ni se här nedanför i reklamlänken. But I'm very excited hittills. Riktigt nice. Alltså wow, vilken rolig mix. Nu känns det som att vi har, jag vet inte ens vad det där var. Det är ett lite förvirrande system, men jag antar att tekniskt sett man ska ju inte öppna kalendrar så här som jag gör, så att det är inte gjort för mig, tänker jag. 10. Hello, nummer 9. Åh, så spännande. Ni får sitta här och bara, jag bara leta liksom. Så kul för er. 22. Nej, ska jag hålla på så här nu varje lucka så kommer ni och jag få en stroke. 9. Eller är du nummer 6? Nej, det här var det jag var förvirrad över nyss också. Det måste vara nummer 9. I nummer 9 så har vi fått det från Bioline, deras Intense Relief Mask. Applicera på ansikte, hals och dekolletage 1-2 gånger i veckan. Låt verka 15-20 minuter. Skölj sedan av med ljummet vatten. Det står att den har lugnande saker som aloe vera, den har pantenol som är jätteåterfuktande, blueberry. Very exciting. Den här har jag inte testat ifrån Bioline. Super spännande. Hade jag inte nummer 10 här borta? Har jag inte redan svårt över den? Det hade jag. I'm so sorry. Och wow. Ifrån RFSU så har vi fått en intimolja. Jag trodde det skulle vara något lite mer sexy. Det här är alltså en intimolja med vitamin E och safflower oil. All day softness och cleansing oil. Jag vill verkligen poängtera att man behöver inga... En frisk vagingo behöver inget, eller kronjuvelerna heller för den delen, behöver inte tvättas på det sättet. För vi har liksom ett eget system som sköter det där. Men som mig till exempel så gillar jag att tvätta typ ljumskarna och saker som inte har med slemhinnorna att göra med någonting. Och den här skulle jag definitivt kunna tänka mig att testa. 100% vegan också, super nice. Jag är väldigt väldigt torr också, överallt, hela jag, inifrån och ut. Så en olja tycker jag absolut om. Kul ändå, från RFSU. Det har varit i flera kalendrar och det tycker jag om. Jag tycker att det är superspännande. Nu ska vi se, lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så har vi fått en till parfym. Det är Oscar de la Renta, deras Bella Bianca. Wow. Oh, you are so pretty. Nej. Kan jag få lukta på dig? Är du snurr eller våld? Mm. Okej, okay, jag kan inte beskriva doften, men den här doftar jättegott. Fräscht, inte så tungt. I'm keeping you. Jag tror inte att jag har den enda parfymen från Oscar de la Renta, men jag skulle kanske behöva. Åh, oh, boo. Okej. Okay. Jag får nog truppa vidare här innan ni somnar på andra sidan skärmen. I lucka nummer 12. Oh, this is really good. Den här älskar jag. Det är ytterligare en full size. Det här måste vara den mest fullspäckade kalendern med full size sedan Kicks hudvårdskalender, tror jag. Om man bara går på rena full-size-grejer, tror jag. Det här är i alla fall Lövengrips Day Mask. Och det här är alltså en, lite lik den här ifrån Budgie som jag har pratat väldigt mycket om. Det är som en mask slash primer. Alltså du kan ha den bara som en återfuktande kräm med. Men är perfekt under makeup. Och den här från Lövengrip är jättehärlig. Jag fick den när jag träffade Lövengrip på något event i... Jo, vi var på DC Expo i våras. Och då fick vi varsin sån här. Och jag tyckte att den är skitbra. Så den är jättebra att bara lägga på lite grann. Eller som ett tjockare lager för en mask. Superbra verkligen. Perfekt som primer. Oh, I really like this one. Gud, den är 14. 18. 17. 16. 22. Jag kan inte alls räkna det. 21. Lägg av. 19. 13, var vi på 13? Det kan vi nog ha varit. Gud, nu får jag lägga på ett kol om ni ska orka titta klart på den här. Oj, vi har fått en till full size. Och det är återigen den här High Impact Mascaran från Clinique, som är en av deras absolut bästsäljare. Och jag har pratat om det innan, jag gillar Cliniques mascaran jättemycket. Just nu så håller jag på med den här som heter Chubby Lash, som är en helt ny för mig. Supertrevlig verkligen. Och jag tycker det är så kul. High Impact är en väldigt basic mascara. Separation, längd och fyllighet. Inte åt liksom någon extrem åt någon håll, men det är en allmänt bra frans. Så om man inte liksom har ett jätte, vad ska man säga, behov av det ena, så är det här en perfekt så här bas mascara.
och den är dyr och den är nice. Kul! Nu är det dags för 14 och den hade jag lagt över kanten. Låt oss se. Det är en kartong. Oh, ifrån Babor så har vi fått en full size, eller det är 15 ml, men den kommer ju i en full size kartong alltid, så den kanske säljs så här. Det här är Babors Skin of Age, Age Preventing Moisturizing Cream for Dry Skin. Den här kalendern är fan gjord för mig. Jag har inte förvånat den som är den, men den här klättrar snabbt upp som en av mina favoritkalendrar i år, hittills. Sjukt bra mix av saker, älskar krämer. Har testat väldigt lite från Babor. Kul! Från Babor brukar vi nästan alltid få ampuller. 15 har vi nu. Och det var kul att vi fick någonting annat ur deras sortiment. I 15 så har vi fått scrub och detox ifrån Filorga. En 15 ml. Det här är typ som en pil och djuprengöring i ett. Ganska schysst storlek. Ingen jättestor storlek, men ganska schysst storlek. Väldigt, väldigt populär. Min hud som är torr och lite känslig tycker att den är lite stark. Men den är trevlig. Och som sagt, det är verkligen som en foam exfoliator. Alltså den rengör och exfolierar huden. That's nice. 16. Det är lättare att hitta dem nu när det inte är jättemånga kvar. Vad har vi här idag? Ifrån Ren så har vi fått Ready Steady Glow Daily AHA Tonic. Det här är alltså en hyaluronic, nej. En glycolic acid primer likt Pixies Glow Tonic eller någonting annat. Lite milt exfolierande som du kan använda några dagar i veckan eller varje dag beroende på hur känslig hud du har. Den här är superbra, jag har haft den i fullstorlek flera gånger. I like it. Jag tror att jag återupptäckte den, eller upptäckte den här för 2 år sedan med kalendrarna. Den är verkligen superhärlig. Det är en sån här riktig produkt som verkligen alltid är med i kalendrarna. Jag har alltid ett lager av dem efter kalendrarna om jag vill ha dem kvar då. I 17 så har vi en liten tub. Nej. Mitt favoritmärke Dermazootic. Ja, nu ställde jag den där borta, men alltså jag älskar Dermazootic. Och det här är deras Lightzootic och det är en ganska mild glycolic acid, vitamin C och POA tror jag det är. Kräm helt enkelt. Jag älskar Turnover som har 15% glycolic acid. De har också släppt en ny som är med salicylic acid och glycolic acid, alltså både AHA och BHA i samma. Som inte under testen, men som jag precis fått hem. Det var de jag tänkte att jag kunde visa, men de stod lite längt bort. Men den här är, jag har inte testat just Lightzootic, så den får vi testa. Jag älskar Dermazootic dock. Så bra. Var du 17 eller? Jag har glömt vad du var för nummer. 18. I 18 så har vi fått en nail polish remover. Det här behöver jag nu när jag inte längre har naglarna, så man bara doppar. Så man bara doppar fingrarna i. Jag fixade precis i ordning mina skabbiga naglar. Innan den här videon. Det här är alltså en sån liten som man bara och tar bort naglacket med. Sjukt smidigt. Sjukt smidigt. Jag satt precis och tänkte på morgonen om jag skulle köpa en sån här. Eftersom jag nu då får göra mina egna naglar. Så, that's nice. Och ni som undrar vad som händer med det så får ni följa mig på Instagram. För that's where I'm speaking about that. Vi har nummer 19. I nummer 19 så har vi en hårprodukt, det är från Schwarzkopf och det är deras Hyaluronic Moisture Spray Conditioner. Superhärligt, jag tror inte Schwarzkopf har en egen adventskalender i år. Jag såg att Lyko till exempel säljer förra årets och den finns på min kanal givetvis. Och den här fick jag ju den och använde upp en hel. Supertrevligt, bra för om man vill detangla håret eller lite så. Kul med en hårprodukt och en leave-in conditioner, det är nog många som skulle tycka om. Nu ska vi se här, nu är det 5 kvar, 20 var vi här på. Kom igen, some more makeup nu då. Åh, vi har fått extra intensive mask ifrån Sensai, det är en 15 ml ansiktsmask som alltid är superpoppis. Sensai är otroligt dyrt, I love it. Jag har spelat in ett fullt ansikte med Testa Sensai, men jag har inte lagt upp den än för att det är så mycket adventskalendrar, men den kommer. Och det här är deras intensive mask, den är härlig. It is. Nu ska vi se här, 21. I 21 så har vi. Åh, nej, jag blir så himla nostalgisk. Dock måste jag säga att jag är lite besviken att det är 3 parfymer i en och samma kalender. Det kanske ni tycker om i och för sig, jag har ingenting emot det, men jag tror att folk kommer inte kommer tycka om det. Det här är min jam, det här är DKNYs lilla gröna äpple. Och det här är den sötaste som jag har sett. Jag tog faktiskt slut på min
alltså min stora storlek, 50 ml liksom, någon gång i våras. Det här är alltså min jab. Från att jag var 12 till 24 typ, så använde jag den här varje dag. Jag vet inte hur många sådana här har gått igenom, och jag är så glad att ha en mini hemma. För att jag har så mycket andra parfymer jag tycker om numera, det här är inte riktigt min jam längre. Men ibland så vill jag bara tänka på studenten och på min studietid och så mycket sånt. Och då är det här allt för mig. Det här är en sån minnesparfym för mig. Och så gulligt när de kommer i en söt liten förpackning, trots att det bara är en tester typ. Så gullig. Jag förstår dock om inte alla tycker att det är kul att få 3 stycken parfymer i en kalender. Personligen hade jag inte haft något emot det. I lucka, den här var lite öppen. Nej men, den är slut. Det är inget här i. Whoopsie. Det här måste ju vara ett produktionsfel av något slag. De kanske ska titta på det. Jag ska mejla några till sen. Men det här är i alla fall Brazilian Bam Bam Cream ifrån Sol de Janeiro, ett av mina absoluta favoritkrämprodukter till eller kroppen. Absolut fantastiskt. Jag älskar den röda mest, men det är Bam Bam Cream, luktar så himla gott. Jag ska definitivt mejla dem på Nordic Feel, inte för att jag behöver den, utan för att ni ska få den hel och ren. Nu är det dags för lucka nummer 23. Näst sista luckan. Bring me stuff. I lucka nummer, men vi har fått en full size till. Det här är It's Skin, som är ett märke. Det här är deras Power 10 Formula VB Effector, och det här är ett serum som hjälper till med oljeproduktionen. Sjukt hoppis. Det här är inte riktigt min typ av produkt, eftersom jag inte har problem med varken oljig hud eller sådär. Men jättepopulär och full size. That is really nice. Och den sista luckan, där har vi också någonting mer full size, det kan jag lova. Det ser jag på kartongen. Nej, vad kul! Det här är från, jag vet inte om man säger Allel, I don't fucking know. Men det är ett nytt hudvårdsmärke som kom till Sverige i år. Och jag var med på deras lilla event när det lanserades. Och det här är alltså deras Face Serum to Match Your DNA. Och det här är alltså ett ansiktsserum. Och I'm very excited. Jag har nog inte testat just det här. Jag har testat ganska mycket annat ur serien som jag tyckte om. Men det här är verkligen ett superhärligt och roligt. Åh, det här känns som ett jättehärligt serum. Gud. Säkerställa glöd och förhindra för tidigt åldrande. Åh, nice. Och en full size. Otippat med 2 serum som sista luckor, eller? Men de är oftast dyra och svårt att hitta, så jag är nöjd. Alltså, jag tycker att det här är en jättefin kalender. Vi hade lite hiccups. Det är, it's fine, alltså kalendrarna behöver inte vara, det är lite synd att den här kom, den här har ju, det har ju varit produkt i den. Åh, den här lilla klumpen här luktar jättegott dock. Jag kan inte svara på hur det har blivit så här, men det är säkert inte deras fel, utan det har säkert att göra med själva manufacturingen. Men det fixar de säkert. Och sen att det var 2 stycken nummer 4, men det var ju nummer 6 då som saknades. Så det var ju bara en i min som var felmärkt liksom. Så det var säkert bara min när den är ihopplockad liksom. Så super super rolig kalender. Jag tycker att den här är jättebra. Det är mycket full size produkter i den här. Det är liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, kanske 12 beroende på hur man räknar. Full size, det är bara annan lucka. Det är fantastiskt verkligen. Så jag tycker Nordic Feel har gjort en jättebra mix. Jag hade kanske tyckt att det hade varit någonting mer smink i slutet, kanske en liten palett eller lite så. Men ni vet hur jag är, jag vill alltid ha mer smink. Men jag tycker att hudvård är så kul, så jättebra. Superfin kalender också, jättebra jobbat Nordic Feel. Grattis och lycka till, och tack för att jag fick den här kalendern hem. Och om ni är sugna på handlaren, glöm för bävelen inte bort att använda min reklamlänk. Jag kommer uppdatera den så fort den finns att köpa. Ha det så jättebra nu, hejdå!